Alltså, hur gick den då? Jo, det var grymt var det. Jag gick med fluga precis i kanten av massa grenar. Och jag visste det, kommer en och tar det här nu så är det bara försöka pumpa och försöka få den att gå uppströms, annars har det kört va. Och så sticker du ut den, då såg jag inte storleken på den. Och mina vänner. Ja. Så att jag försökte lirka lite och juxa lite med, för att locka den igen. Så kommer den ut och då såg jag att den var rätt fin. Och den gick upp, tog flugan och precis när den vänder. Walter! Ja. Och så var det så riskerat också att han gick uppström. Så jag fick stå där i säkert 2 minuter, 3 minuter och jobba sig trött mot strömmen. Ja, hur kändes det på ditt 4-5 spö då? Nej, det var hur häftigt som helst. Just nu var det solklart att det var min far som hade fått det coolaste hugget, största fisken för dagen. Men om cirka 20 minuter så skulle vi båda två få reda på att båda två påståendena var fel. Ja, det var en bra dag helt enkelt. Fryser du? Nej. Jag är varm. Här är jag varm. Och där är du röd. Alltså... Han bara stod där. Och jag bara... Satt där och drog det. Så jag bara stod och sakta simmar efter. Och jag bara... Oj! Jag såg det simma upp. Öppna munnen sakta. Är det snyggt? Tänk nu på bättre. Var hård mot den, men ger den ingenting gratis. Ja, var hård, ger den ingenting gratis, Walter. Ger den ingenting? Hej då. De är ofta större än vad man tror. När de väl kommer upp. Jag kommer tappa den här för att jag känner det på mig. Hämta hoven! Nej, ta upp den nu. Hämta håven! Skynda, hämta håven! Det är tokigt. Jag fick inte in den i hjärnan här. Nu har det gått en ryck och ret så det säger linan. Jag tänkte att den smäller av nu. Kommer du, skriver du med håven, du kastar håven, landar i vattnet, åker och fastnar i öringen. Och jag tänker, nu går, så vänder det som, och det drar. Och den bara hugger. Och jag tänker, jag måste få upp den nu, annars inte. Jag spänner linan, smäller av. Fan! Och jag tänker, och så klättrar upp, så ramlar i backen, och sen hela vägen upp. Smäller linan av? Ja, det är klart. Ja, okej, då är jag med. Så sprang jag, och då ser jag håven flyta ut ur tunneln, med svans under. Då sitter kroken i, alltså håven, som sitter i öringen. Och jag springer och jag bara, är det den? Så bara, nej, nu har jag tappat den. Ser så här sakta under. Jo, det är den. Jag springer. Och den bara, så Lars Lent bara, vuff! Den bara, boom, steg bänken. Jag bara, sliter tag här. Och den bara plaskar. Och det håller på nästan på att slita sig ut. Jag har tagit och får ner och kommer in. Och liksom,
den känslan efter alla de timmarna jag har spenderat här. Aj, aj, aj! Aj, aj, aj! Och nu får jag... Det låg på drygt 2 kilo. Så runt 2. Ja, den låg nog på lite över 2 kilo. Jag trodde den var lite mindre innan. Men den var nog på lite över 2 kilo. Nej, men det var ändå riktigt sjukt liksom. Och sen när man håller upp öringen där med... Just känslan. Och sen när man misslyckas med att släppa tillbaka den. Ja. Okej, okay, och så le mot kameran. Ah! Le mot kameran. Och den bara sticker och får med kanske lite. Är du med? Jag är vassast på det här stället än så länge, så du ska inte vara kaxig. Jag har varit 32 år och du har dratt den på 2,6. Ja. 6,16 kvar. Mm. Jag tror den vägde lite. Jag tror den var lite över 2 kilo. Den du hade där valt. Den var fin. Den var lite större än det. Men det var riktigt kul. Nej. Nu tar vi nästa ställe. Nu åker vi hem. Nej. Nu åker vi hem. Okej. Okay. Jo, jag är nöjd. Och sen måste man alltid avsluta med sista saker i din telefon. Jag ska hämta ditt spö. Vart ligger spö? Jag ligger där nere fortfarande. Aha. Tja Jakob, stolt fiskare med en öring lite över 2 kilo i tunneln.